min telefon, min storrorjacka, min Airwick-hundig. Oh, hur långt var väskan ifrån dig? Typ 20 meter. Jag är nu på min väg till Röda Mörarna för att möta upp Viktor, Noel och Elvis och Viggo, tror jag. Vi ska träna, ha nice. De måste lägga ruschen så de slipper vänta på mig. Jag skulle vara tyst av dem. Jag tror de räcker. Tjena! Ja, jag älskar att du bara kom dit. Jag trodde nästan att jag hade mycket. Åh, vad kass. Jag suger. Elvis, lägg den. Elvis, vi ska ju vara bra på det här. Vi ska ju vara bra på det här. Jag har asont i min hand. Alltså, det får duga. Ska vi se dig? Du är inte cool. Okej. Kolla, jag har cool kamera. Elvis, du är jättecool. Nej, vad ska jag göra? Sånt får man inte göra, barn. Lär dig inte av mig. Det är bättre. Oj. Tja allihopa. Nu är vi här med Herman. Vi är här med Noel, Viktor och även Elvis. Elvis, kan du inte sjunga lite för oss? Nej. Nej, okej. Noel tänkte göra en fet press därifrån till dit. Men han vågar inte. Han har redan sagt att han inte tänker. Yes. Och där är Elvis Water Blue Banana. En annan dag jag inte... Jävlar! Det var någon som tog Elvis väska. Och det roliga var att innan så säger han, jag bara, min väska ligger där borta, jag ska gå och hämta den. Och min ligger också där, men det spelar ingen roll. Jävlar. What the fuck. Ja, nu är jag ensam här för jag orkar inte ruscha, jag har ont i magen. Vad fan är min väska då? Den var här, det är lugnt. Den där bilen är snygg. Den där bilen är jävligt snygg. Det är typ 7000 kronor. Vad var din kamera? Nej, min telefon, min storrorjacka, min Airwick-hundig. Hur långt var väskan ifrån dig? Typ 20 meter. Jag vet inte. Jävlar. Hallå, var det vit cykel? Nej, det var grön. Jag ska spåra hans iPhone. Det här är fucking bullshit. Rip alltså. Ja, mammas nummer. Vill ni ha det? Fan. Hur gärna du mig? Hur kan du det då? Vi väntar på att snacka med polisen mer. Och vi har sett killen, han var vid Ersta grillen för några minuter sedan. Vi vet inte fan vi ska göra. Jag vill gå dit och snacka. Typ de som äger grillen, om de har sett någon grabb. Eller grabb, alltså jag vet inte vad jag säger grabb. Idiot kan vi kalla honom. Ja, nu gör vi reklam för ballerina kakor. Hallå, Vicky, säg någonting. Ballerina? Det är du som får mig att vakna upp på morgonen och tänka, idag är det en ny dag. Lika mycket gräs som blås. Ja, men... Alla vet du, hon tanten som såg han också. Hon sa att han såg ut som en pundare. Film för att chilla. My brother. Elvis. Alltså, vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Eat rice cookies. Jag tycker vi ska åka till. Jag tycker vi ska... Nej! Jag kan inte träna mer för jag har ingen telefon. Jag har inte träna. Och så kommer jag på utegångsförbud. Hallå Elvis. Okej, alltså kan jag inte gå till skolan. Elvis, vi ska gå till Ersta grillen nu. Men nej, jag vill inte till grillen. Jo, vi ska käka karv. Parkour, real life, Yoshi, vad tycker du om parkour, IRL? Yoshi. Sams! Yoshi. Jag räcker det halva din side. Vi har tagit oss via en buss till Älta. Till en... Parkourpark. Exakt. Ja, och min mage är fett ont. Jag typ sträckt den eller någonting. Så det är ont vad jag än gör. För man kopplar magen i varje grej man gör när man kör parkour. Så jag ska se vad jag kan träna.
jävla vilken line. Där har vi det. Undrar om jag filmar nu. Vi kör lite press här. Fint. Jag har... Tja, nu har du snott min kamera. Ja. Vi älskar. Det kommer att ta på. Hej Noel. Hej. Vill du säga något till deras vlogg? Filmcred. Oh my god, this is Miranda Tibbley. Oh shit, Miranda Tibbley. Oh shit. Hey, can I take the camera? Yes. Yes, yes, yes. Räcker ens? Yes. Jag ska... Nu ska jag... Ja, okej. Ska jag se hur man... Vi har på den här skitkameran. Här kanske... Så... Ja, fan. Ej. Ej. Okej, kör. Maxa. Men fan. Får bara mer än röv. Ja, ja. Men... Mannen, du är farlig. Hej. Jag vet inte hur man gör så. Stick! Kör! Ja! Ja, kör! Ja då! Bra hebbe! Ja. Jag tror jag kan sätta den. Med en insteg. Ja då! Alltså, jag slinter med händerna. Alltså, fan. Pankaka! Alltså, sexigt. Stride! Ja då! Bra hemma! Ja! Vill du se en cool grej? Kolla här! Ja! Channel. Don't forget to subscribe on my Snapchat, Joshy Free Run, link in the description. Don't forget to follow my YouTube on the Joshy Welts, link in description. So basically, don't forget to add my Instagram, link in description. Joshy Welts, same there, huh? I do free running, parkour, and like that shit in it. Enjoy the vlog. You any big man enough? You any big man? No, film for it. Yeah, I can shower. Yeah. Stick! Hallå, du har... Nice! Fett. Tjena boys. Kommer dö snart. Bara filmning så mycket. Yo, yo. Bara filmning så ni. Wow. Jag såg ju det 800, 800. Kanske om man får mat. Ja, om man inte får mat. Men det var bra. Åh, oh, bra hebbe. Nice. Kan ni det här då? Det där var. Två, tre! Alltså varför har hon såhär blinkig på botten? Tre! Cut! Han har fett ont i magen. Snälla, jag var inte jobbig, jag var inte, jag var inte. Jag ska också göra det. Jag filmar inte. Ja, nästan. Nej! Mirror har du varit på Hassans kött och video? Ja, det ser man.
Klint, vad tycker du? Det är typ som Sofie. Vad tycker du? Du tittar inte på linen, men Elvis satte en line. Vad var det bra? Den var fet! Men här. Jag har fortfarande inte fått en kommentar av dig. Va? Titt ut! Elvis! Titt ut! Ja, det var allt för idag! Titt ut! Jag kommer klippa in den i slutet på våra videos. Fan, det kommer bli ett meme igen. Det kommer han såhär ta om det bara. Du. Drone right up in the sky is a very good look. Oh, it's hiding behind the trees. Min lärare, han tog min, vad var det? Penna? Nej, jag hade någonting i skolan. Ett sudd? Nej, tyst. Vänta. Nej, en tärning hade jag. Min jävlar, en tärning. Nej, jag tappade. Min tärning var i min... Nej, just den magneten. Hallå. Magneten. Bra filmar det här alltså. Bra filmar. Kom, några kommentarer. Okej, nu ska jag berätta. Jag hade en tärning. Lyssna, jag hade en tärning och min lärare, han tog den tärningen och så sa jag nej stopp. Och vet du vad han gjorde? Han sa så här: om man inte ser, eller om man ser att någon tar någonting, då är det inte att stjäla. Okej, bra, då går vi. Tack för informationen. Vi är klara igen. Vi hann till bussen. Filma mig om jag ska prata då. Så nu har vi tagit till Älta Peter Park. Länk finns nere i beskrivningen till min kanal. Jag har inte daily uploads där, men jag lägger upp lite när jag vill. Nu sitter vi på en buss och de har laddat ett tag. Det är nice. Om man inte visste att man laddar ett tag så står det där också, laddar ett tag. Jävlar. Du nuddar den. Hejdå. Hejdå, säg hejdå. Nej, jag glömde alla mina saker. Är det kallt? Och så drack han också. Det är massa gifter, du vet att det här är en sophög. Det är ganska grönt gräs. Dricka här. Oh my god. Hallå. Hallå, fågel. Du har en fågel. Min favorit, Marty Baconpasta. Mjau. Elvis. Ja, då var den här videon slut. Tyvärr, den var så himla rolig att kolla på. Lämna like, prenumerera, gilla videon. Nu sa jag gilla videon på två olika språk. Lämna like och gilla videon. Klicka på ringklockan så ni inte missar några videos. Om ni vill se videos. Om ni inte vill se videos så gör ni inget av det. Som ni ser videos så klicka på ringklockan så ni inte missar videos. Nu så har ju tyvärr videorna varit lite oregelbundna och det kan förmodligen bli så en vecka framåt. För det är sista slutspurten med så här mycket prov och sånt i skolan. Men efter det så ska vi försöka börja ladda upp regelbundet igen varje onsdag. Så vi ses i nästa video.